Tusen takk for at jeg får komme og snakke for dere i dag. Jeg heter Johan Andersson og klinisk ernæringsfysiolog. Og til vanlig jobber jeg på Radiumhospitalet på kreftklinikken på Oslo Universitetssykehus. Og i dag skal jeg snakke om kost under og etter lungekreftbehandling. Men det jeg skal ha hovedfokus på er hva man skal gjøre for å kunne holde seg så frisk som mulig fremover. Altså litt det her med sunn kost ved kreft. Og der er det veldig mange forskjellige meninger om hva man bør spise og ikke. Så tanken med min presentasjon i dag er at jeg vil gjøre litt, litt klarere for dere hva som kan være bra å spise og ikke. Og at det trenger ikke være noe komplisert å spise mat som er bra ved kreft. Altså det trenger ikke være noe vanskelig. Det jeg må bare informere om er at jeg puster litt tungt, og jeg må hoste og harkle meg inn i mellom. Jeg har ikke forkjølet eller noen smittsam sykdom, og jeg har ikke problemer med lungene. Men jeg har noen trange områder i luftstrupen, så der fastner det litt slim inn i mellom. Så hvis ni lurer på om jeg hoster og sånt. Noe som gjør det vanskelig med mat er jo at det er veldig mange forskjellige meninger om hva man bør spise ved kreft. Og det vi ser er at kreftpasienter overøses med råd om hva man bør spise og ikke. Og det som er at kreft berører veldig mange mennesker. Så det man ser er at det er veldig populært å skrive om for de fange lesere. Og det som man ser at man også ofte fokuserer er jo på uenigheter og konflikter. Som eksempelvis det som står øverst der er at plutselig kom det liksom et stort oppslag i en av de store avisene at rødt kjøtt er ikke kreftfremkallende. Og alle som har litt kunnskap om kost og kreft vet jo at man anser at rødt kjøtt kan øke risikoen av kreft. Og så ser man da plutselig det her, og veldig mange er veldig glad i kjøtt. Og så tenker man, oi, da kan jeg spise kjøtt nå, og så må man lese det her. Og da er det at det her trekker veldig mange lesere. Men hvis man da gikk inn og faktisk leste den her studien som de hadde oppslaget fra, så var det egentlig ikke det her de har kommet frem til. Og allerede i overskriften bommer de litt, for man har jo aldri sagt at kjøtt er kreftfremkallende. Man har jo sagt at det kan øke risiko. Men og det man liksom fant i studien var egentlig at ja, man kunne ikke si at det økte noen risiko, men man kunne jo heller ikke si at det var risikofritt. Så i grunn fant man egentlig ikke så mye resultater om rødt kjøtt og kreft. Men det hadde jo ikke vært så veldig spennende å skrive om. En ny studie, man fant ikke ut om rødt kjøtt økte risiko eller ikke. Altså, det hadde jo ikke folk syntes vært så veldig spennende å lese. Så det som man var klar over er at media driver jo ikke med folkhelseopplysning. Altså, de driver for å tjene penger, så de må jo trekke fram ting som er spennende. Men det er ikke alltid det som er helt riktige da. Men jeg treffer også en del pasienter som egentlig ikke leser så mye om kost og kreft, er ikke så interessert, de spiser det de pleier og er fornøyde. Men så har de da venner og bekjente og familie som er veldig interessert og leser masse. Og kommer med masse råd, og nei, du skal spise det her, du skal ikke spise det her, og du skal ta det her. Og så blir det likevel mye stress for dem, når de egentlig bare har lyst til å spise vanlig mat. Og noe som gjør det ytterligere vanskeligere, er at kostråd, eller det som er riktig å spise, kan være litt forskjellig beroende på hvor i forløpet man er. Altså kostråd under aktiv behandling kan for noen, eller kan ofte være helt motsatt av det som ellers anbefales, altså sunn kost ved kreft. Og to med samme sykdom og behandling kan også få helt forskjellige kostråd, men begge rådene er riktige for den enkelte. Så man må liksom huske at det er individuelt hva som er riktig. Og også for den samme personen så kan det endre seg underveis hva som er riktig å spise og ikke. Og har man veldig fokus på sunn kost ved kreft, kan det noen ganger være vanskelig å faktisk spise det som man tenker er feil å spise, men der og da kanskje det er det som er riktig å gjøre. For det som man har veldig fokus på er at er man under behandlingen, så er det viktigste er at man i helt tatt altså får i seg nok mat, og da har man ikke fokus på sunn kost ved kreft. Da er det fokus på å få i seg nok energi og protein, og det er det som er det viktigste.
För där har man mye forskning på som visar att de som har stabil vikt, alltså får nok energi, kommer väldigt mye bedre ut av behandlingarna. Alltså kroppen håller sig väldigt mye starkare. Och hvis man inte har nok energi i maten så klarar kroppen inte att bruka liksom andra näringsstoffer på en riktig måte. Och då hjälper det inte att spisa liksom sund kost om man inte får nok energi i maten. Och här är bara ett exempel att på sån här, det vi anbefaller om man inte får i sig nok mat är att man ska spisa energi- och näringstät kost. Och det här är ett exempel att den på den ena, så bägge tallrikarna har 200 kilokalorier. Den ena tallriken är det två såna hela packer med färsk broccoli man köper, så två såna stora tycka stilkar, alltså 680 gram. Och på den andra tallriken är det 17 gram gulost. Och har man då dålig matlust så kanske man önskar att spisa en portion mat och man tar fram maten, men så stoppar det upp eftersom man får, alltså man får tuggor så klarar man inte att spisa mer. Även om man har lust. Och väljer man då att spisa en broccoli och man har liksom vet att det är många bra stoffer i broccoli som kan vara bra mot kräft, så tänker man att jag ska spisa mat som är bra mot kräft. Så börjar man på broccoli och så stoppar det upp efter ett par munfullar och då har vi ju nästan inte fått i oss någon kilokalorier i det måltidet. Så då plejer vi att säga att ja, man ska få lov att spisa broccoli hvis man gärna vill. Men först må man spisa de här två munfullarna med ost. Så har vi faktiskt fått i oss en god del kilokalorier, sen kan man spisa hur mycket broccoli man vill äta på. Och ofta klarar man ett par munfulla broccoli också. Och då har man säkrat att man liksom får lite energi i tillägg till lite näring från broccolin. Så det är lite sådana ting man måste tänka på. Och jag ska inte gå in på mer det här med när man har problem att få i sig nok mat. Jag ska helst snacka lite mer om så här sund kost vid kräft. Men hvis man har en del problem så är det väl två väldigt fina broschyrer på kräftföreningens sida. Den ena är med en del uppskrifter, den andra är mer generella praktiska råd och tips. Så det vi stort sett har är ju liksom två huvudsätt med råd. Alltså det ena, hvis man då inte får i sig nok näring och gärna går ner i vikt. Och då må man tänka på alltså en speciellt, alltså med bekostnad, då är det bara sikra nok energi som är det viktigaste. Och det andra är hvis man inte har något problem att spisa mat, så anbefaller vi mat som vi vet kan vara bra mot kräft. Och det som många lurar på då är ju liksom, vad ska man spisa? Alltså vad är det som är bra mot kräft? Och i forskningen så vet vi att 30% av alla kräfttillfällen kan då förebyggas hvis man har bra mat tillsammans med fysisk aktivitet och att man har en stabil vikt innanför normalviktområdet. Och det är inte så att man må, har man inte gjort det här riktigt, så det är inte så att man har fått kräft för man inte gjort det riktigt. För alla kan få kräft oavsett om de lever helt perfekt eller inte. Men hvis man kan göra ändringar här till det bättre, så vet vi att man kan då påverka riktigt eller framöver i tid då. Men och så är det sån, med träning och vikt så är det alltid lite mer konkret, men med kosten så är det väldigt olika råd och olika meningar vad som är riktigt att spisa. Så varför är det så vanskligt att få något tydliga råd, liksom spis den här maten så förebygger kräft? För det är inte så lätt att få de svarna. Och det som är att en matvara består inte av bara vitaminer, mineraler, alltså det har tusentals olika stoffer och många som vi fortsatt inte känner till så mycket. Och sen är det också inte bara maten, det är väldigt många andra faktorer som påverkar kräftrisiko. Och exempelvis så ser man ofta att många som spiser mycket grönsaker och frukt och bär kommer ofta väldigt bra ut i studier i folk till kräft och andra sjukdomar. Men är det grönsakerna som gör att de kommer bra ut eller är det andra faktorer? Exempelvis att spiser man mycket grönsaker så blir man mätt på grönsaker, så då spiser man lite mindre av annan typ av mat. Är det då grönsakerna som gör att vi får mindre kräftrisiko, eller är det att kanske annan mat som vi spiser mindre av, kanske den som gör att vi får mindre kräftrisiko, att mat som är mindre bra? Eller kanske det också ser att man har andra livsstilsfaktorer, alltså kanske de som spiser med grönsaker har mer vardagsaktiviteter, de som för exempelvis spiser mycket fast food. Så är det då grönsakerna eller är det andra faktorer de här andra, de som spiser mycket grönsaker gör?
Och sen är det också sådana kreft i sig själv är väldigt, väldigt komplicerat. Enormt många olika processer och fortsatt mycket som vi inte vet så mycket om. Och i förhållande till forskningen med mat så är det också vanskligt att kreft utvecklas under väldigt lång tid. Så exempelvis att man säger att ja, den här broccolin har vi funnit i laboratoriet att det är någon bra stoff mot kreft, så kan vi ju sätta en grupp av människor och spisa 1 kilo broccoli i 20 år för att se om de får mindre kreft. Alltså det är inte möjligt att göra. Så därför är det lite vanskligt att få tydliga svar. Men det finns väldigt många studier. Och i och med att det är inte alltid så lätt att få tydliga svar så är det också många olika meningar. Och man kan alltid finna en studie som önskar att få fram det man önskar eller säga det man önskar att de ska säga. Exempelvis så när mannen på bilden säger. Folk som tog det här grönsaksbaserade pillret i 3 månader fick inte kräft. Och det han icke säger höjt är ju att de fick inte kräft de här 3 månaderna. Och han lyver icke, de har säkert gjort en studie, gett folk piller i 3 månader. Så de säger nej, de fick inte kräft och kan säga att de inte fick kräft av de här pillerna. Men han säger ju inte hela sanningen. Men det är det här som är lite vanskligt, att det inte är så alltid lätt att veta allt runt det här. Så jag plejer att säga att visst det är någon som tjänar pengar på sina råd eller produkter så ska man alltid vara lite skeptisk. Så för att kunna säga någonting om kräft så må vi då ha resultater inte bara från en enkel studie som den här mannen eller den här med rött kött och kräft. Vi må liksom ha flera studier som visar detsamma. Men vi också må ha flera olika typer studier som visar detsamma. Och det som sker med media är att de tar ju ofta konklusion från en enkel studie och säger oj, här fann man det här, kämpespännande. Men kanske inte det var hela sanningen, men det säger de mycket högt. Så det man må ha är att man må uppsummera forskning. Alltså man måste ha kunskapsuppsummeringar för att kunna säga någonting, har det här med mat att göra eller inte. Och det är ju enormt mycket studier, så det är inte så lätt att läsa alla studier och dra en konklusion. Men det är du gjort sån här medicinsk kunskapsuppsummering om kost och kräft. Och det är den största medicinska kunskapsuppsummeringen som finns. Och här har man brukt i överkant eller underkant av liksom 100 de professorer runt om i världen som är experter inom sina kräftområden till att uppsummera forskningen inom sina områden och komma med råd. Den sista rapporten är på flera 10 000-tals sidor och den ligger då ute på nät helt öppet. Nätadressen är där. Och det är skriven på engelska, men det är enkel engelska för att alla ska kunna läsa. Och fördelen med att den är på nät är också att den uppdateras den kontinuerligt när man finner ut nya ting. Och det är ju sån här att de här, det är ingen som är firma som lagar det här och tjänar pengar. Det här är sån, det här är bara för att lagas för att upplysa om kräft, inte för att tjäna pengar på det. Det är ett universitet i England som är liksom ansvariga för den här sidan och det samarbetar med någon organisation i USA. Ett av huvudrådena är ju då att man ska spisa mycket, alltså plantebaserad kost. Eller, ja, alltså de har 10 huvudrekommendationer. Och här står det att det är för att förebygga kräft. För den största delen av forskningen är på att förebygga. Men man säger att det är akkurat lika aktuellt visst man har eller har haft kräft. För det förebygger då vidare utveckling eller återfall av kräft. Och ett av huvudråden är att man ska ha i huvudsak plantenbaserad kost. Alltså med mycket fullkorn, grönsaker, frukt och också belgfrukter, alltså ärtor, bönor, linser. Och en av orsakerna till att man säger att det här kan med förebygga kräft är att folk som spiser mycket av den här maten har mindre övervikt. Och övervikt i sig själv är en väldigt stor risk för kräft. Men också är det att maten har mycket fiber och fiber har man i forskningen kunnat knyta direkt till att reducera risker för någon kräfttyper. Och anbefalingen är att man ska ha 30 gram fiber per dag för att förebygga kräft. Och det säger ju det som är att gå hem och spisa 30 gram fiber, varsågod. Och man ska inte tränga och regna och väja maten och sådana ting. Men exempelvis, hvis man då spiser... Alltså när man spiser kornprodukter så väljer man grova kornprodukter. Är det frukostblandningar, pasta eller sådana ting så väljer man grova, gärna dem då med den nyckelhyllet på. Och spiser man bröd så börjar man spisa grovt bröd. Man kan se att den här brödskalan.
Og spiser man da grove kornprodukter tillsammans med anbefalt mengde frukt og grønt, så får vi oss 30 gram fiber per dag. Og det trenger ikke å være en fiberdiet. Vi trenger, altså vi må ikke ha den der danske rugbrød eller ingers, en sånn murstein av brød. Altså det er bra nok med et vanlig grovbrød. Og anbefalingen med mengde grønnsaker og frukt er da på 500 gram om dagen. Det er det som er på bilden der. Og så pleier jeg noen ganger å få spørsmål. Jo, men jeg er ikke så glad i grønnsaker, men kan du ikke bare si hvilken skal spise, hvilken er best mot kreft? Så spiser jeg den i hvert fall. Men då plejer jag att säga att man må faktiskt spisa dem man liker. Visst man bara spiser dem för ni sund så blir det mindre och mindre efter vart och så spiser man lika mer. Men gärna att man varierar ett säsong. För grönsaken är ofta bättre smak när de är i säsong. Det är mer smak i dem. Gärna i olika färger för de har lite forskjellige näringsstoffer. Och så är det också det med rå och tillagade, alltså varma grönsaker. Det är sånt att rå grönsaker bevarar näring gott. Det är någon som blir ödelagt när man värmer dem. Men så har man också sett att det är någon näringsstoffer vi lättare tar upp från värmebehandlade grönsaker. Så bägge delar är lika bra. Och så plejer jag också ofta anbefalla frosna grönsaker. För det är så enkelt att bruka. Alltså det är färdigskylt, det är färdigkuttet upp. Man kan bruka akkurat den mängd man tränger. Det ligger inte i kylskåpet och blir dåligt. Och i tillägg är det ofta ganska billigt för vi brukar ju allt vi köper. Och så är det också det med näring. När grönsaker fryses in så bevarar det näringsstoffer väldigt, väldigt gott. Medan det lagras dem så kan det liksom tapa lite vid det. Och är det så då att man, det blir som regel lika nok grönsaker om man bara har det till middag. Så man måste huska på att ha liksom grönsaker på brödskiva, inte bara som pynt. Ta en gulrot vid sidan av, kutta upp hela tomaten, ha lite på brödskiva och spis resten vi kan vid sidan av. Om man lagar mat så få en lite mat, grönsaker i maten. Exempelvis när vi har taco hemma så tar jag halvparten så mycket tacokött och så blandar jag in linser när jag steker kött och när jag har tacokrydda eller bönor. Och det blir nästan som en del av köttet, du märker nästan inte att det är där. Och så har jag mycket mer grönsaker och mindre kött i det måltidet. Om man lagar någon pastasaus så har liksom riven gulrot och blanda in i sausen. Alltså lura in grönsaker in i maten. Och i tillägg till att man har lite vid sidan av så blir det lite mer. Och om vi spiser då en portion grönsaker till alla huvudmåltider eller frukt, ett par frukter in emellan så är det här 500 gram, då blir det nog. Så nu har jag snackat om en del ting som vi ska då spisa mer av. Men det är också någonting vi bör begränsa. Oj, ska vi se, det här var portion, den hoppar vi över. Jag må hoppa över någon slide för vi får inte tid. alltså det är någonting vi också spisar mindre av som då kan vara med och öka risken för kräft. Och det är bland annat mat då, eller som fast food och annan processerat mat som har mycket innehåll av fett, stivelse och socker. Och man har inte nog forskning till att kunna säga direkt att det här ger ökar risken. Men man ser att folk som spiser mer där har ofta ökt vikt, alltså övervikt, och därmed ökt risiko för kräft. Och orsaken till att den här maten ofta ger som övervikt är att det är mycket kilokalorier som inte mättar. Alltså vi spiser mycket mer kilokalorier när vi spiser vanlig mat. Så vi då spiser egentligen för mycket och då går vi upp i vikt. Men i tillägg till att vi liksom gärna får övervikt så innehåller den här maten alltså inte så mycket näring. Den har väldigt lite fiber som vi vet kan vara bra mot kräft. Och den har väldigt lite alla de här bra plantstofferna som vi också vet kan vara väldigt bra mot kräft. Men problemet är att det är lätt att lika. Så att visst vi inte är bevisst och tänker på att begränsa det så spiser vi ofta lite för mycket. Och det är inte så att liker man det så är det inte något problem att man spiser det här en gång in emellan. Visst vi ellers har en bra kost så får kroppen den näring den tränger håller sig väldigt stark och då tål vi det här in emellan. Men det ska liksom inte vara en del av vardagskosten, då blir det ett problem. En annan ting vi ska begränsa är då rött kött och bearbetat kött. Och rött kött är kött från storfe, svin, sau. Och man säger ju inte att man ska kutta ut rött kött. För vi ser att det är inte någon som helst problem med folk till kräftrisk att spisa lite. Man säger då 300-500 gram per uke. Men mer än det så kan det ge lite ökt risiko. Och då plejer jag att säga att tänk på vad ni kan spisa, inte vad ni inte kan spisa.
Altså planlegg å ha et par kylling middager i uke. 2 til 3 sjømat og fiskemåltider eller middager per uke. Og kanskje en vegetar. Da det bare et par middager igjen til kjøtt. Og da det passe mengde. Men når det gjelder det bearbetet kjøtt, altså pulser, leverpastei, skinke, altså kvernet kjøtt som man kjøper i butikken, så der har de med tillegg noen tilsetningsstoffer som skal holde seg, som kan gi økt risiko, så der har man ikke en laveste grense som man tenker er trygg å spise. Så anbefalingen at man skal gjerne spise så lite som mulig. Men då pleier jeg også tips sånn at det er som en mengdespørsmål. Spiser man mye, så gir det litt større risiko. Det et lavt inntak, så det en liten risiko, men det ikke så stor. Så man kan jo fortsatt spise det, men gjerne være bevisst på mengder. Eksempel som det med taco. Når vi har taco hjemme, så bruker jeg halvparten så mye kjøtt som andre og fyller på med grønnsaker inni kjøttet. Spiser man pulse til middag, veldig glad i det, så greit man kan ha det noen gang innimellom, men kanskje ha en god salat ved siden av, så man blir mett på salaten og kan spise litt mindre pulse. Så man kan alltid gjøre noen endringer i riktig retning, men likevel få lov å spise mat. Alkohol litt det her samme som bearbeidet kjøtt. Der har vi i forhold til kreft ikke noen laveste grenser som vi ser trygg å innta. Så anbefalingen at man bør ikke drikke det i hele tatt, eller begrense det mest mulig. Men her må man også huske på livskvalitet. Altså forskningen går jo på alkohol i seg selv. Hvis man da har planlagt en av sine kjøttmiddager til lørdag, og så tenker man, å, jeg skal ha et glass vin til en øl til, og planlegger det her i mange dager og går og gleder seg til det her, så har man fått veldig mye god livskvalitet i mange, mange dager. Og det har jo også noe å si for helse, og kan gi mye god livskvalitet. Og da det på en måte at kanskje man, hvis man pleier å drikke 3 glass vin til middag, kanskje man kan ta 1 eller 2 glass og være like fornøyd. Så har man gjort noe i riktig rett, men likevel fått den hyggen og kosen. Så man må alltid tenke på at det en mengdespørsmål, og man må også se på helheten i det hele. Det også en del anbefalinger om det her med tilskudd. Og det anbefalt at man da ikke skal bruke tilskudd for å forebygge kreft. For man har ingen evidens på at tilskudd kan ha noen positiv effekt mot kreft, men man kan se at det faktisk kan ha en negativ effekt, at det øker risiko for kreft. Altså hvis man spiser variert kost, så får vi i oss alle næringsstoffer kroppen trenger. Og da det ikke anbefalt, eller det ikke behov for å ta tilskudd, for vi kan ikke bruke mer enn det som kroppen trenger. Og i maten så det også veldig fint samspill med alle stoffer. Man ser at kroppen bruker de samme stoffene i mat på en mye bedre måte enn i tilskudd. Men får man ikke i seg all næring man trenger i kosten, så det ikke noen risiko i forhold til kreft å ta en multivitamin, for da trenger kroppen ned, den bruker det opp. Eller har man påvist mangel, så har vi også behov for tilskudd, og det ikke noe problem å ta tilskudd. Men det man ser i forhold til kreft er at det noen typer tilskudd, spesielt antioxidant-tilskudd, som da kan gi økt risiko for kreft. Antioxidanter finnes blant annet C-vitamin, A-vitamin, E-vitamin, alle typer grønnsaker, eller som piller og pulver som lagd fra bær og sånne saker. Og det som problemet at de her tilskuddene inneholder ofte ganske høye doser av få næringsstoffer. For når man produserer så mister man mange stoffer på veien, og så blir det veldig få igjen. Og det høyere doser enn vi trenger, så vi får ikke brukt det. Så det har egentlig ikke noen effekt for oss. Men det man ser at kreftceller har høyere aktivitet enn vanlige celler. Altså de vokser fortere. Så de kan jo ofte bruke høyere doser. Og hvis vi tar tilskudd med høyere doser vi trenger, så får vi ikke vi brukt det. Men kreftcellene kan da bruke det til sin fordel. Og antioxidanter beskytter celler mot skader. Og derfor tenkte man før i tiden at det var bra mot kreft, for kreftceller kommer jo av skadede celler. Men man har jo også nå sett at kreftceller kan jo også bruke antioxidanter til å beskytte seg mot skader. Og da vokse raskere og mer aggressivt, om de får mye av de her antioxidantene. Og det ikke sånn at antioxidanttilskudd årsaker kreft, men hvis man har noen begynnende kreftceller, eller noen kreftceller som man kunne leve med i mange år uten noe problem, så ser man at det her kan da, liksom, noen kan da vokse litt sterkere og raskere. Men antioxidanter i mat ikke noe problem. Det bare bra.
Men de då i piller och pulver så blir det fel doser och då är det en negativt. Men i maten så är det bara bra för kroppen och man ser också bra mot kräft. Och så finns det lite egna råd. Alltså de här World Cancer Research har lagat väldigt många rapporter om olika typer kräftgrupper, också lungkräft. Och den blir uppdaterad i 2020. Och då säger man lite vad är specifikt med lungkräft. Och det man vet om lungkräft är att alltså man har delt in forskningen eller råden lite efter hur mycket kunskap man har. Och där är det i följd till att man säger att man har det man är väldigt säker på, säger man att det här är övervisande dokumentation. Och det man tänker men inte alltid kan få fram så tydliga studier säger man att det har liksom uttillsträck men då möjlig effekt. För man kan inte säga med helt säkerhet. Och här ser vi att en höjdos beta-karoten, alltså beta-karoten är typ antioxidant i mat, kan då ge ökt risiko för kräft och så rökare. Och det här studien man startade på 90-talet, man trodde det här var bra mot kräft. Idag får vi inte lov att starta studien med det här på alltså kliniska försök. Vi vet att det kan vara skadligt. Och det man också tänker och tänker om möjlig effekt är att rött kött och bearbetat kött kan öka risiko för lungkräft, men också alkohol. Och så ser man att grönsaker och frukt kan reducera risken hos de som röker. Men där ser man också att karoten och beta-karolika matvaror, det faktiskt reducerar risken för kräft. Men är det tillskott så kan det faktiskt öka risken. Så där ser man att i maten fungerar det bättre. Karotenrika matvaror är ju alla, alltså grönsaker, frukt, bär, som är i alltså det färgstoffet, rödgula färgstoffet. Oj, då måste jag fortsätta mig. Och sen är det också A-vitamin som finns i kött, eller icke kött, i fisk, fet fisk, ägg och mjölk. Och så isoflavonider som finns mycket i sojaprodukter och bönor och linser och linfrö och vitlök. Det är bra matvaror. Jag fick inte gå tid att snacka som en sån populära dieter, men det som är att det här är ganska nya områden inom kräftforskning och vi vet här idag inte så mycket om hur det samarbete eller fungera med kräft. Så vi ser det går före gå mycket studier. Men till kräftpatienter kan vi inte anbefala det, för det kan kanske göra mer skada än nytta, det vet vi inte. Och så må vi huska på matglädje. Jag möter många patienter som är här i folk till kräft. Alltså man följer dieter och råd och i hopp om att bli bättre. Man brukar massa tid och pengar och resurser på att spisa riktigt. Så klarar man inte följa dieterna, så får man dålig samvittighet och så får man till slut angst för mat. Så det är viktigt att huska att göra liksom danskarna. Det är rom för att hygga sig med god mat. Och har man ellers en sund vardagskost så ser vi i forskningen att det har ingenting att säga att man inte spiser helt riktigt in emellan, för kroppen håller sig så stark när den får all näring den tränger ellers. Visst vill ha tips på uppskrifter om sund kost för kräft, så finns det då på Vardecentret sin hemsida och kräftföreningen, och det är lagat med tanke på att sund kost mot kräft och ska vara enkelt att laga. Och där finns det också en del filmer som är fler uppskrifter än i dem, att man går in på filmet inspiration och där är det ännu fler uppskrifter som finns. Så det jag ska huska på är att ta hänsyn till, visst ni har problem med mat så må man någon gång tänka lite alldeles, och då är det inte något problem att man inte spiser som man önskar i en kort period. Alldeles är det vanlig sund kost, alltså man tränger inte gå på specialdieter. I forskningen ser det vanlig mat fungerar kämpebra mot kräft och det tränger inte vara komplicerat. Och husk matglädje. Och ha gärna en stabil kroppsvikt innanför normalområdet i högst och lite. Och visst är det må göra stora ändringar i kost, så kan det vara lurt att man ber om få uppföljning hos en näringsfysiolog så man bara checkar att man inte får några fel näringar. Nu har jag inte så mycket tid till spörsmål. Men det är ett föredrag till. Ja. Så vi samlar upp vi spörsmål. Okej. Okay. Ja. Men är det också så att ni kommer på något spörsmål efterkant när ni kommer hem och sånt, så är det så att en del av min stilling på Radiumhospitalet är på ett ställe som heter Vardecentret, och det är ett öppet tillbud för kräftpatienter och pårörande. Man tränger icke hänvisning. Har man någon spörsmål om kost och kräft så kan man ta kontakt direkt. Telefonnumret stod på första sidan, eller att man bara går in på Vardecentret hemsida så finner man min telefonnummer där. Tack så mycket. Yeah.
så tar vi og samler opp, og så tar vi litt spørsmål til dere I etter det. Takk. Hei, hei. Jeg heter Bård Undal og jobber her på hotellet. Vi driver egentlig med kurskonferanse, og da en del av butikken jo at kundene våre skal ha utbytte av møtene, og da det viktig også at kundene våkne under møte, har energi. Og da mat en viktig del av det, og så riktig type mat. Så vi har I samarbeid med en leverandør som Bama, som har selger mye grønnsaker, frukt, fisk. Laget et konsept som heter Brain Food, som basert på mat som gjør at man får energi, jevn energi, og unngår sånne sukkertopper. Det som var skrekkscenariet var jo at man kom fra lunsj, og da var møtet ødelagt, for da var alle trøtte, for da hadde de spist. Det går på da at det mye grønt, frukt, bær, rene produkter, grovt, nøtter, frø, fullkorn, og godt fett, altså myke planteoljer, avokado, nøtter, valnøtter, omega 3. Så skal det se godt ut. Det det viktigste, man spiser med øynene. Skal bruke sansene. Og det ja, fisken. At det ja, fet fisk. Fartsprodukter. Altså all industriell mat der. Her mye rart det. Så hvis vi prøver å styre unna og så heller bruke rene produkter. Og kjøttprodukter maks 10% fett. Altså, ja. Kornproduktene at det mest mulig hel eller grovt korn. Pasta, ris, fullkorn. Kjoa, hirse, bruker maizena som jevning, at vi bruker så kraftig sjokolade som mulig, nøtter, tørka frukt, og så prøve å vite at tørka frukten ikke tilsatt sukker, at det naturlige produkter. Så det jo frokosten, som da egentlig det viktigste man starter dagen med. Det liksom ja, 20-25% av behovet skal egentlig være der. Så pauser utover dagen. Nå er det helg, og da litt sånn, da kan man kjøre litt mer usunne ting, I hvert fall med hotell, synes jeg da. Men I alle fall at det er grønnsaker, frukt tilgjengelig hele tiden. Så lunsj. Hotell jo lunsj ganske stort, altså nærmere middag kommer du egentlig ikke. Så vanlig jo matpakke ganske lik frokost, så lunsjen til vanlig, men der igjen, man skal kunne kose seg litt da.
Men da lunsjen at man skal bygge energi til resten av dagen. Ja. Det hotell som det var når det var flyttet og tenkte på TV til lunsj og antrikott. Da man trøtt når man kommer fra lunsj. Det skal vi prøve å unngå i dag. Det de prinsippene vi går etter når vi lager menyer, setter opp lunsj vi har. At det masse fisk, fullgrønnsprodukter, frukt og grønt. Lokale og ferske råvarer, at vi følger sesong. Rene råvarer. Da har vi trygge på hva vi serverer, samtidig som at ja, vi vet at det blir bedre. Altså, jeg mye tryggere når vi serverer en laksefilet enn en type karbonader som har kommet fra en fabrikk som ikke vet hva som lager ting. Ja, prøve å bruke sødme fra bær, frukter og sånt nå til desserter for å unngå å bruke for mye sukker. Og tenke smak og tilfredsstille på det. Og da også prøve å bygge opp med litt sånn små måltider. Altså snacks som sunt mellom måltidene. Så det mat som holder gjestene våkne. Det en avslutning. Det proteinmat, magert kjøtt og fjærkre. Fibermat, vitaminer, grønnsaker, grovt brød, kornblandinger. Det ting som man ikke får sånn type sukkertopper, altså dette man fort ned. Det egentlig det. Det var siste sliden. Det som med lunsjen vår nå at vi har jo en kald seksjon og en varm seksjon. Da det merket etter allergier, det et skilter med nummer og hvilken allergi det det vil jo være kokker som her i tilfelle det noen som har allergi som utenom det som vi nødt til å merke. Så hvis det noen som har spørsmål da, så bare stille til kokkene. Det to linjer som helt like så at man kan forsyne seg uten å stå i kø for lenge på kaldmatten, og så det varmmat og så dessert. Så håper jeg får en god lunsj og takk for meg. Takk skal dere ha. Da lovte du at vi kunne gi noen spørsmål til dere begge på tampen her. Hvis det noen spørsmål nå, så muligheten her. Jeg tenkte det som jeg bare kan kommentere her, at at den maten som da bra for hjernen og holder oss vakne, jo også faktisk den maten som kjempebra mot kreft. Så jeg tror man slår med to fluer i en smell. Og egentlig ser man også, for til mange andre sykdommer, så det jo det her det samme som går igjen ofte. Ja, nå jeg i Sunnmøring da. Så heldig å være Sunnmøring. Vi har masse fisk. I dag har du snakket masse om alt mulig, men ikke om fisk. Nei, og det helt riktig. Hvorfor ikke? Det sånn, altså, til mange andre sykdommer så ser man jo at fisk veldig, veldig bra. I forhold til kreft så har man sett litt tendenser til det forskning, men den kommer ganske nøytral ut i forhold til risikoen for kreft.
Men så vi kan inte säga att den är bra och den är inte dålig, men vi tänker ju att den är bra, men vi kan inte se det i forskningen. Men fördelen med fisk är att vi säger ju likväl att man ska ju spisa mindre kött, för kött ökar risken, och då ska man ju gärna ersätta en del av köttet med fisk. Så det är ju likväl bra då. To kommentarer. Det ene er til kjøkkensjefen. Jeg synes det er fantastisk å høre hvordan dere er så bevisst i forhold til mat og ikke sovne på foredrag og sånn. Og sunn mat. Og så er det til Johanna som er så raus og forteller oss at vi kan ringe henne, og veldig dyktig foredragsholder. Tusen takk. Ja. Og det er et sånt, mange kjenner ikke til det, men det er et sånt tilbud som er, det finnes verdesenter flere steder i landet. De har ofte en næringsfysiolog, og det er åpent tilbud som man kan ta kontakt i spørsmål. Så. Der. Kan du fortelle litt om søtningsstoffer sånn i full fart? Ja, jeg snakket egentlig ikke det helt om sukker, for jeg fikk ikke tid å snakke om alt som jeg ville snakke om. Men det er også sånn at han sa at det er helg og litt lov innimellom, men altså, i sukker, generelt vanlig sukker, så ser vi også at å spise litt sukker enn eller sunn kost, kan, ser vi ikke, vi har masse forskning på det, vi ser ikke at det øker risiko for kreft. Men det liksom blir en del av hverdagskosten, så kan det bli for mye. Men i forhold til søtningsstoffer, så har man mange av de tradisjonelle søtningsstoffene har jo funnet i mange, mange, mange år, og man har hatt mye forskning på det. Men det man har begynt å se de senere årene er at altså når man godkjente søtningsstoffer, så forsker man ikke så mye på tarmhelse. Så i senere tid har man sett at noen type søtningsstoffer kanskje kan gi litt ubalans i tarmhelse. Og tarmhelse ser vi er veldig viktig og kan påvirke kroppen i stor grad i mange sykdommer. Men vi har liksom ikke noen forskning for å si liksom, i forhold til kreft så har vi ikke noen ting å si at det øker risiko for kreft eller det, men man på senere år så begynner man å revurdere litt og tenker at kanskje det kan gi litt ubalans i tarmhelse, og det kanskje kan være ugunstig for mange sykdommer da. Men vi har ikke nok forskning på det, men man ser litt tendenser til det. Sprøytemidler og kontra økologiske grønnsaker, har det blitt forsket på det? Altså det er ikke nok forskning til at man kan finne resultater i forhold til kreftrisiko, for man trenger ganske mye forskning for å vite hva er det som vi var. Så per i dag så er det, sier man at ja, vanlig mat, altså også ikke økologisk, er trygg nok å spise da. Og hvis man tenker at jeg vil bare økologisk mat, så er det jo ganske dyrt, og i Norge er det litt dårlig utvalg. Og da ser man kanskje også at det er bedre å spise grønnsaker enn å ikke spise det. For det er ofte såpass mye bra stoffer fortsatt likevel. Da. Tusen takk til dere. Dette er jo et utømmelig tema, noe som opptar mange av oss. Så tusen takk. Her får dere litt søtstoffer i ja. Naturlig form. Ja, det er fint. Og vann. Hey, tusen takk. Og et lite handlemøte. Takk.